Jag vill hälsa Sveriges havsambassadör Helene Ågren välkommen. Helene kommer ge oss senaste nytt från klimattoppmötet i Glasgow där hon deltagit. Men nu är hon tillbaka i Sverige precis. Och kopplingen till vatten och behovet av att öka vattenmedvetenheten som ju faktiskt Jakob nämnde här precis. Helene, är du med oss? Hej, god morgon. Tack för inbjudan att vara med här idag. Jättekul, verkligen. Jag måste säga att jag blev så peppad när jag såg programmet och deltagarlistan till den här konferensen. Ni är så många. Det är helt fantastiskt. Jag tänkte att här har vi en hel bataljon eller kanske armada med vattenpedagoger. Vilka möjligheter. Så börjar genast snurra i huvudet och tänka så här, ja men hur många är vi? 10,35 miljoner människor i Sverige. Tar man bort 1,6 miljoner som är över 70 år, kanske är lite dumt att exkludera dem, men bara för tankeexperimentets skull. Då skulle vi kunna utbilda hela Sveriges befolkning på 5 år om alla ni når 50 personer om dagen i snitt. Men om ni utbildar var en av er, utbildar 10 vattenpedagoger var, så räcker det med att ni når 5 om dagen i snitt. Det känner jag, det är fullt görbart faktiskt. Om vi jobbar tillsammans så skulle vi kunna lyfta hela Sverige ur vattenanalfabetismen på 5 år. Skulle inte det vara ett fint mål? Tänkte jag. Som sagt, jag heter Helene Ågren, jobbar som havsambassadör på Regeringskansliet, Utrikesdepartementet, sedan 2018. En betydande del av mitt jobb, det går ut på att påminna beslutsfattare om att vi bor på en blå planet. Som vi såg i filmen från Havs- och vattenmyndigheten så är ju 70% av jordens yta ungefär täckt av vatten. Och jag upphör inte att förvånas över hur ofta man glömmer bort det i olika sammanhang. Jag tänkte ta några exempel. Den 23 september bjöd FN:s generalsekreterare in till världstoppmöte om livsmedelssäkerhet och livsmedelssystem. Och i de första konceptpapperna som skulle beskriva vad det här mötet handlade om så var det i princip total avsaknad av fiskefrågor, akvakultur och hur många människor, att det är 3 miljarder människor som faktiskt är beroende av protein från havet. Helt otroligt tycker jag. Min reaktion var då att ringa upp FN:s särskilda sändebud för havsfrågor och diskutera det här. Så att han länkade upp sig med chefen för livsmedelssäkerhetskonferensen och föresatte sig att det här måste vi faktiskt ändra på. Vi måste ju också tala om blå mat eller sjömat. Tillsammans med World Economic Forum så drog vi också igång ett arbete att göra en Blue Food Assessment och involverade forskare från hela världen för att se hur bidrar egentligen havets resurser till livsmedelssäkerhet. Och en rad frågor kring detta belystes i en rapport och vi har sedan kickat igång en Blue Food Coalition för att lyfta sjömaten i ett bredare perspektiv. Lika förvånande kan jag tycka att det är att hur lite vi pratar om hav och vatten när vi pratar om klimatfrågor, i alla fall inom ramen för COP:en och implementering av klimatkonventionen och Parisavtalet. Klimatsystemet, som ni vet såklart, består ju av atmosfär, mark, biosfär, is och vatten. Och under klimatkonventionen så finns det ingen mekanism som hanterar is- och vattenfrågorna, havsfrågorna.
Och tillsammans med en rad länder och även civilsamhällesorganisationer så har jag de senaste åren försökt att ändra på det här. Dels genom att öka medvetenheten om både havet som offer för klimatförändringarna men också havet som lösning. Och om man beaktar att 90% av den värmeenergi som klimatförändringar, våra utsläpp och förbränning av fossila bränslen och koldioxidutsläppen orsakar, 90% av den värmen har absorberats av havet. Och ungefär 20-30% av koldioxiden. Det här har ju naturligtvis en prislapp. Uppvärmning av havet, ökad frekvens av värmeböljor, försurning, näringsämnesläckagen i kombination med uppvärmning av haven leder ju också till minskad syrehalt och syrefria bottnar och så vidare. Och det här drabbar ju inte bara det marina livet utan också alla de människor som är beroende av fisk från havet. Fiskebestånden flyttar från de tropiska områdena kring ekvatorn och ut mot polerna, vilket skapar osäkerhet i livsmedelsförsörjning. När kustekosystemen utarmas så tar vi också bort mangroveskogar, till exempel korallrev, så förlorar vi också den första barriären mot stormar och vattennivåhöjningar som kustbefolkningar, särskilt i fattiga områden, drabbas av. Förlåt, får jag bryta in och fråga, hur uppfattar du COP26 nu? Har vattenfrågorna kunnat så att säga lyftas? För det du beskriver är ju liksom det som förstås är kärnan i det, men hur uppfattar du stämningen under COP26 vad gäller de frågorna? Jo, men absolut. Absolut. Vi har nu i de här olika konstellationerna jobbat med att lyfta havs- och vattenfrågorna. Och faktiskt första gången man havsfrågorna kom med i ett beslut från COP-mötena var i Madrid på COP25 för 2 år sedan. Och då fattade man beslut om att ha en havs- och klimatdialog, vilken genomfördes i december i fjol. Och nu har vi alltså jobbat vidare med att försöka integrera havs- och vattenfrågorna i de olika, vad ska man säga, kommittéerna och arbetsprogrammen som jobbar med klimatanpassning, skador och förluster, tekniksamarbete och kapacitetsuppbyggnad. Så att här, plus att vi då vill försöka driva nu att vi ska ha en återkommande dialog varje år för att diskutera var står vi, hur ser utvecklingen ut, att byta erfarenheter om hur man kan jobba konkret med lösningar för att minska utsläpp men också för att anpassa samhällena. Så att, och nu finns det faktiskt i utkastet till samlingsbeslut. Förhandlingarna pågår fortfarande, men i de här utkasten så finns det faktiskt med. Så det är jag jätteglad för. Så att det här är... man blir lite nyfiken på hur du som också vattenambassadör eller havsambassadör jobbar. Hur har du liksom jobbat rent konkret under COP? Har du kunnat vara med under förhandlingarna och påverka dem? Är man lite nyfiken? Ja, vi har uppdelat det lite. Isabelle Saremalm som jobbar på Miljödepartementet har jobbat mycket inåt EU och jag har jobbat mycket med samarbete globalt med länder som, ja det är en växande skara. Jag har jobbat jättenära Fiji, Chile, Costa Rica, Monaco under de här åren för att bygga koalitioner, för att förankra det här arbetet ute i de olika regionerna i Asien, Afrika och så vidare. Så att vi samordnar oss, diskuterar hur skulle ett beslut kunna se ut, hur når vi fler länder, hur samarbetar vi med civilsamhället. Så att det handlar egentligen mycket om kontaktskapande koalitioner, kommunikation vid sidan av förhandlingarna också för att bygga stöd.
Jättebra. Vi fick in en fråga här också. Det är så spännande att få uppleva dina förstahandsintryck också, för du har ju varit med här nu under COP26. Du har varit på plats också i Glasgow, eller hur? Men någonting som du jobbar ju igen, väldigt mycket med beslutsfattare förstås. Och vi fick in en fråga här. Känner du att vattenpedagogerna bör jobba gentemot beslutsfattare mer aktivt? Och i sådana fall hur? Från Per Sandvik. Det är en jättebra fråga. Jag tycker det är viktigt både med barn och ungdomar, allmänhet, men också beslutsfattare. Och här har ju Havsmiljöinstitutet och andra en viktig roll att nå olika aktörer. Jag kan nämna några grejer som jag har gjort den senaste tiden tillsammans med kollegor på regeringskansliet. Finansiella sektorn till exempel. Hur jobbar vi? Vilken kunskap finns det om risker och möjligheter i när det gäller havsfrågor, vattenfrågor och en blå ekonomi? Så där har vi haft ett webbinarium tillsammans med UNEP Finance Initiative för att informera mer om de blå frågorna. Biståndet. Så att det är många aktörer som är berörda, alla i princip, kring vattenfrågorna. Så att ja, det kan jag tycka. Sen har vi ju alla olika roller och vilka målgrupper vi jobbar med, så att säga. Men jag tycker absolut att ni ska höras och synas ännu mer. Tack för de orden. Och jag måste bara säga att ni är mina viktigaste allierade. Utan er finns det ingen kunskap, utan kunskap inget engagemang. Och har vi inte engagemanget så kan vi heller inte få till stånd de åtgärder som behövs. Stort tack, Helene. Och är det någonting mer du vill säga? För vi ska snart gå vidare, men det är så fantastiskt att ha dig med i programmet här också. Och om du har något särskilt inspel till oss som är här, hur vi ska, om du vill ha någon typ av inspel från oss eller för att kunna också utveckla det här samarbetet. Vad tänker du? Ja, jag tänkte på programmet som ni har idag och hur ni jobbar med att nå ut och att det finns så många olika möjligheter, och som byråkrat är man ju lite sådär torr kanske. man har sina presentationer och pratar, men det finns så många olika sätt att kommunicera. Så här tror jag vi behöver bli mer innovativa. Vi behöver flytta upp livet under ytan till land, synliggöra det. Och några exempel som jag har sett är när jag jobbade med klimatanpassning till exempel, så var det, kommer jag inte ihåg vem det var som gjorde det, men det var en dansföreställning ute på gatan där en mängd dansare illustrerade hur vatten liksom kom inflödande från havet upp över land. Så att man kan ju genom dans och konst, skulptur, liksom flytta upp vattnet på land. Det tror jag vi kan tänka på ännu mer. Och det är det som är så fantastiskt. Det kommer vi få uppleva här idag också. Så att, hoppas du kan vara med och inspireras lite mer här idag. Men stort tack för din medverkan, Helene Ågren. Det är fantastiskt spännande att få höra, ta del av det du gör.